Det kommer återigen Sebastian Ulamek tillsammans med Janusz Kolodziej och Gregor Sengota och Kenneth Bjerre på banan för Dackarna. Det blev ju för mätta i baken för Dackeförarna i deras första framträdande. Ja, får se om Kenneth Bjerre nu har gjort några förändringar eller någonting, för jag tyckte inte alls han gjorde ett bra första hit. Ja, vi får väl se. Ulamek är ju känd som en startraket. Finns det på banan nummer två. Hur läser du det här hitet, Per? Ja, genom att han har Bjerre på utsidan så kan man ju kanske kontrollera hitet lite bättre. Va? Men jag satt och tittade lite grann på Janusz Kolodziej där. Han håller på att göra provstart och grejer och hoppar fram och tillbaka. Jag tycker det ser så hafsigt och slapsigt ut när han håller på. Det är ingen ordning på det riktigt. Utan, ja, ingen kontrollerat ut eller något helt, utan det är bara liksom, ja, han får nog, jag vet inte om de kan hjälpa lite grann med, för när han gjorde provstart här, det såg bara ut att spinna och grejer, och han hoppar och jag vet inte riktigt vad det är, om man har koll på grejerna riktigt. Det är alltså blå förare längst ut på banan nummer fyra, Janusz Kolodziej, som körde in en nolla i det första hitet när Ulamek vann. Det är väl Ulamek då som man får hålla tummarna för här om man är Rospig-fan. Men som sagt, det är tungt motstånd, Bjerre och sen Gårta. Här kommer Kolodziej på ett där. Ulamek vänder till. Titta här, titta här, titta här! Det är en 5-1 på gång för Rospiggarna. Precis vad de behövde ha. Vilken start av Janusz Kolodziej. Ja, han satsar stenhårt runt den första svängen där. Han är väldigt långt ut. Och när han håller sig där inne och slutar av kontroll så blir det rätt som hål. Så han får bra utgångar där, i alla fall i sista sväng där. Och håller de ihop det här bara för Bjerre är en tuff kille. Kommer han fram bara en lite Bjerre att han kan göra en hurran där inne när han är. Just nu så ser det väldigt bra ut för Rospiggarna dock i det här heatet som har ledningen för Ulamek och Kolodziej. De har alla möjlighet att fixa det här. Ja. Även om Dackarna försöker, kan man... det blir en 5-1. Ja. Starkt, mycket starkt kört och man knabrar in på försprånget nu 17-19. Hitet. Och vilken mardrömslag för Bjerre och Sengota som har varit med och förlorat två gånger på 5-1. Ja, de har inte varit med riktigt in i första svängen där, inte fått en bra starter där, men jag ser Kolodziej, han satsar stenhårt där ute och ligger i ordentligt och Sengota försökte liksom en Ulamek smart och vände till där och klockrent, precis som man behövde ha Rospiggarna. Ja, det där är ju farspel utav yppersta